Hej och välkommen tillbaka till en ny video. Idag så har jag fått paket från Gör det med RV. Och nu ska det här grejerna få känna färg. Alltså på riktigt. Den här jäveln tänkte att vi skulle tvätta lite. Jag vet inte om ni ser det, men den är helt, ni hör ju om inte annat. Den är helt sträv. Kolla här. Fälgarna, de är ju riktigt rötna. De har ju varit, jag vet inte när de här var tvättade senast. Den är riktigt risig i lacken den här. Ja, alltså, den är som ett sandpapper. Kolla fronten här. Vad mycket djur och skit. Jag tänkte att vi kanske skulle testa den här färgsyran. Eftersom de här färgerna är så jävla dirty. Fan står det då? Spray direkt på ytan som du vill rengöra, exempelvis färgen. Låt verka en minut, arbeta därefter bort smutsen, helst med en särskild hård färgborste eller med en svamp. Spola av noggrant med eller utan högtryckstvätt. När man beställer från Gör det med RV så får man med sån här grejer. Utspädbar står det ju. Hur mycket ska man späda ut då? Jaha, man får 1,5 liter på en sån här. Undra om det går att skruva på en sån här. Syra, det låter att det. Vad fan? Så där. Syra, är inte det som ska bli så här rosa? Kanske var flygrosten det? Jag vet fan. Kallavfettning. Den här jävla ska vi prova sen. Löser asfalt och kära, det lär behövas på den där bilen. Multirengöring, den här är skitbra att ha till inredningen. På så här displayer och... Det går på typ allting. Det blir jättebra, det blir inga fläckar så här på rutor. Flygrostborttagare. Den här är det säkert. Blir lila vid reaktion. Den här var det. Just den ska vi prova. Åh fy fan, det här luktar jävlar. Den här var det vi skulle ha haft på fälgarna. Men det tar vi sen när vi har smaskat på det skiten. Alltså han har nog inte tvättat den här bilen på någonsin kanske. Jag kom på en grej. Det är inte konstigt att det inte lossna med färgsyran. Jag spårade ju bara av det. Det stod ju, låt verka en minut. Arbeta därefter bort smutsen. Helst med en hård färgborste eller svamp. Jag var körkad det. Jag får göra om allting. Alltså det är det som är viktigt när man liksom köper en produkt. Är att läsa innehållsförteckningen så att man inte gör fel. Som här till exempel. Törstsläckare och mixer. Grapefrukten, speciella smak på en gång. Söt, syrlig, aningen bäsk. Jag menar, det här skulle jag ha läst innan jag sprutat, alltså innan jag spårade av. Nu har jag sprutat på färgsyran. Det står grappo, men det är egentligen färgsyra då. Nu ska den verka en minut. Sen ska vi arbeta med någon borste. Man fick ju med en sån här borste, men detaljbrush, den här kanske är till andra saker än. Men titta, vad fan, gick den här med kanske? Nej, fast den här är inte speciellt hård. Titta. Jävlar. Var det släppte det lätt nu då när jag tog en borste? Åh i helvete, vad fan blir det? Nu jävlar blir det roligt att tvätta. Vad fan blir det? Det trodde jag inte att det skulle släppa så jävla lätt. Fan vad skoj. Jag gjorde ju helt fel, ja. Kolla vad lätt det släpper nu. Men kolla här. Det släpper. Jag trycker inte ens. Alltså, jävlar vad rent det blev. Man ser ju fortfarande att det är sån här. Det här är mycket fläckar också för att ha torkat in. Det var solljus. Men nu har solen gått i moln lite. Så här är det lite så asfalt och skit. Jag ska prova att ta på den där som blir lila. Det är så jävla kul att prova med den. Men vilken jävla skillnad det blev när man körde med den där borsten. Det här medlet luktar starkt så in i helvete det. Oj. Det här vill man nog inte få i öga. Det här tror jag tar bort de här små asfaltsbitarna som är. Jävlar vad starkt det luktar. Den här borde ju heta färgsyra. För den luktar fan syra. Sköj. Titta.
Shit vad rent det blir. Fy fan vad kul det är att göra rent. Alltså vad kul att tvätta när man har bra grejer. Titt! Nu har jag bara spolat av den här flygrostborttagningen. Nu ska jag ju tvätta skiten med svamp också, men vilken jävla skillnad. Alltså ni ser ju lacken ser ut här. Det är inte fin alltså. Kolla här liksom. Lacken är så jävla sunkig. Jag ska prova att köra på lite sån här flygrostborttagning här också. Jag har ingen aning om ifall man får använda den på lack. Jo, det borde man få. Vi testar. För det här, alltså han är som ett sandpapper. Det kommer inte gå bort med någon vanlig avfettning. Spola oss av efter 5-10 minuter. Gnugga lacken med en svamp. När medlet blivit lila. Sen spår du av. Japp. Vi provar lite på dörren här. Vi kan även prova lite här. För här är han så jävla. Alltså ni borde se här. Det är asfalt och skit överallt. Den är som ett, ni hör ju hur det låter. Men det här kanske man inte ska ha på plasten. Vad står det här? Vi är försiktiga med plasten. Alltså ni ser. Rötet är helt svart här. Det här har suttit i flera år. Alltså jag vet inte om jag inbillar mig, men hej, jag kan spegla mig nu. Ser ni vilken fin grej jag har på huvudet här? Nu börjar det djupet i lacken komma tillbaka. Tänker sig när det blir schampo grej på. Det var ju här det lät som ett sandpapper förut. När han var torr, när han i och för sig inte torr, men alltså det är en sjuk skillnad. Vi ska vänta tills det torkar så vi ser om det blir en skillnad på ljudet. Alltså jag vet inte ens om man behöver sånt här nu när vi har haft på det där andra, men den här är så sjuk. Det är en halv liter, kan blandas ut till 25 liter mot insekter och flugor och skit. Vi drar på lite sånt här, jag vet inte om det ens behövs, men vi drar på lite. Det går som sagt att spädas ut till 25 liter, men det här är 5 liter. Jag vill ju ha stark blandning, ja. Så, oj jävlar, spillde lite mer än hälften tog jag. Så vi ser, dra på. Den här är bra som fan mot flugor och skit. Åh jävlar vad starkt det luktar. Den gott så fan. Jag gillar den, den luktar starkt ja. Åh, trampa hemme. Det är bra, det här är bäst att tvätta skor i, håller på att säga. Oj jävlar vad det blev. Åh fy fan. Där var den. Jag tror jag blandade lite för starkt faktiskt. Jag gillar den starkt. Då släpper det. Sen så kanske jag inte hade använt så här stark blandning och de här starka medlen på min nya Merca. Det här är liksom kanske Sveriges rötnaste Passat från 2012. Från 2012, hur fan pratar jag? Nej men alltså, den är otroligt röten och ovälvårdad för att vara en 2012. Så jag tänker att det är lugnt. Det är lunch. Men jag hade varit lite försiktig med i alla fall den här flygrostborttagaren med plast och sånt där på en ny bil. Nej men det är bara jag har ingen aning vad jag pratar om. Men jag är alltid inte en god liten smet. Jävlar vad matt den här bilen, den behöver säkert poleras. Nu ska vi ge shampoo här. Det finns en, fan heter den här då? Körsbärsstoff och blåbärsstoff. Den här har jag testat, luktar gött som fan. Nu ska vi testa den här. Åh jävlar vad gött. Och vet ni vad det här är då? Det här är en sån här handske som man har på sig. Och så tvättar man med den. Skitbra, för då känner man precis vart man är. Det gör man inte annars med en svamp. Jag öser på som fan, så det mycket ska man absolut inte ha, men jag tycker det är kul. Det här som här liksom vid handtag och såna grejer. Det är skitenkelt bara. Ja, vi krigar lite mot solljuset här. För solen håller på att gå ner, men ser ni vilken jävla skillnad eller? Nu har ju inte allting runnit av, men ja, ni minns väl hur det såg ut förut. Kolla fälgarna. Alltså kolla här, kommer ni ihåg hur det lät förut? Den är helt, ni hör ju om inte annat. Den är helt sträv. Det lät som ett sandpapper. Den är fortfarande rep i lacken och sådär, men den måste man ju polera bort. Men kolla vad sjukt, jag trodde aldrig det här skulle gå för rent. Ser ni eller? Kolla. Det är helt sjukt. Man tror inte att det är samma bil. Ni kommer ihåg hur det såg ut här vid handtaget förut. Och sandpappret. Oj. Ser ni, det blir fingeravtryck. Den är helt, ni hör ju om inte annat. Fy fan vad skit. Men alltså grejen är så här att jag är en perfektionist egentligen. Och, eller egentligen, jag är det. Och
Jag har arbetat som bilvårdare. Nu tror ni att jag står och ljuger, men det är faktiskt sant. Och det är så här, va? Det här är riktigt bra grejer med tanke på vad det kostar. Liksom den här avfettningen kostar 149 spänn eller vad fan det är. Ska man spä ut den till 25 liter, det blir typ, ja, med den här rabattkoden som jag ska ge er nu då, så blir det typ 5 kronor litern. Liksom, när köpte ni avfettning för 5 kronor litern senast? Det är sjukt. Och det blir sjukt bra resultat som ni har sett. Så, Livros är rabattkoden. Det är 20% rabatt på allting i webbshoppen. Så gå in där och köp grejer nu, för fan är det bra pris och grejer. Och så tvättar ni allting ni har hemma. Det går att tvätta hus och bilar och motorcyklar och mopeder och allt möjligt skit med den här. Fan vad jag skulle säga. Ja, just det. Det jag skulle säga var att gå in på gjordemerv.se med o. gjordemerv.se. Ange Livros i rabattkoden grejen där. Så får ni 20% på allting. Och gör det nu på en gång, för att den här rabattkoden gäller bara i några dagar. Ja, typ någon vecka. Så gå in där och handla nu på en gång. För fan, på en gång.